Som är väl satt i Globen i Stockholm. Precis, stämmer. ...6,70 med Spanovic hopp. Så det var ett bra hopp ändå från, från serbiskan. Klar ledning förstås och bara 5 centimeter från hennes årsbästa. Så är de fler ändå än på listan här som ska springa 1500 meter. Ja, där är de iväg i alla fall. Jonas Hedman startar klockan. En aning sent dock. Det gäller att ha 30 varv om de vill ner under 3.45. Det är där någonstans som de har de bästa här har sprungit tidigare. Zenov och Ivanovski, bulgar och en kille från Makedonien som har precis under 3.45 som personbästa. Så det är blygsamma personliga rekord i det här startfältet på 1500 meter. Och så är det, ja. 3.45 är var inom UCM-kvalet. Två killar som har varit under det alltså. Här ser ni Zenov längst fram. Bulgaren. Och så tysk till kulringen. Bayer. Simon Bayer. Tre stycken har ryckt ifrån lite grann. Det är då Zenov, det är Ivanovski. Och det är också Bursak från Serbien. Sladdar lite grann där som nummer tre. Ligger där ungefär då, i paritet med sina bästa tider på 1500 så här långt. Det kan väl bli någonting runt de där 3.45 kanske. Ja, det var väl Kolasinac det där, va? Ja, det var det, ja. Serben. Mm. Om du får upp några live-resultat i kulstötningen, det får inte jag i alla fall. För att se någon ställning eller så. Det... Nej. 20.40 får vi på serben här, Kolasinac. Inom UCM-silvermedaljören från 2015 och inom UCM-guldmedaljören 2013 framför allt. Men det är 8 år sedan nu, men inom UCM-guld har han. Och det är Zenov som har gått ifrån nu. De andra kan inte följa. De ligger då bra till här för att kanske sänka sitt personliga rekord. Behöver ha 29,5 varv de två återstående ungefär för att ta sig ner. Över 20 var det. Sista varvet. Mm. Ringer klockan där på 3.15 höga. Då måste han avsluta då på 29 sekunder här för att ta sig ner under personliga rekordet. Har han krafter för det? Zenov. Ja, det ska kunna gå, absolut. Ser ut att ha bra steg fortsatt. Varvning där av en annan löpare när han kommer in då på upploppet här. Och då stannar klockan tyvärr. Ja, men under 3.45 ska det här kunna vara, bli. Va? Absolut. Mm. Kan då vara en förbättring av det personliga rekordet han har tidigare på 3.44,86. Ja.